Hej och välkomna till det tredje seminariet i den här fantastiska utbildningsdagen som har titeln Smittvägar och skyddsåtgärder i sjukvården. Och jag som är moderator heter Birgitta Lyzy och är hygienläkare i Uppsala, och vi har äran att ha Ulf Karlsson som föreläsare. Han är hygienläkare och infektionsläkare i Skåne. Och experten i det här seminariet är Martina Sansone som är hygienläkare och infektionsläkare i Västra Götaland. Och innan jag släpper fram Ulf så skulle jag vilja återknyta till det som Anders Johansson sa i inledningen. Vårdhygien är alltså en specialitet sedan 2015, och vi är ungefär 50 stycken hygienläkare i Sverige. Vilket motsvarar en klinik någonstans där ni jobbar på era sjukhus. Så då kan ni tänka efter hur få vi är. Och nu har vi alltså två hygienläkare här som kommer att vara expert och föreläsare. Och då säger jag varsågod Ulf Karlsson. Tack så mycket, Birgitta. Jag vet inte om ni ser. Syns det nu? Hallå? Teknisk strul. Innan vi kör igång, Ulf, vill jag bara säga till alla åhörare att alla frågor ska ställas i ask med en liten hand alltså. Så ställ inga frågor i chatten, för jag ser inte den. Jag vet inte om ni ser någonting från mig nu, eller... Hörs jag? Hallå, hörs jag? Du hörs, Ulf, men ingen bild. Ja, ingen bild, nej. Och därför den har försvunnit för mig nu, den här där jag delar skärm. Då hittade den inte min PowerPoint. Va? Så att, jag vet inte om Kalle Fränkel som är nära kan komma in och hjälpa mig. För jag hittar inte ens, jag får bara en liten bild nu. Jag kan inte på den gå ut och dela någon skärm ens, så att jag ska se om där kanske vi provar igen share screen, se om den dyker upp nu då. Där tror jag vi hamnar rätt. Ser ni nu? Jättebra. Nej, då tappade vi lite tid, så vi kastar oss ut. Jag tackar för inbjudan att hålla den här föreläsningen. Och vi kastar oss ut direkt för att beskriva nuläget, hur det är och vad det är för skyddsutrustning vi använder nu för att skydda oss vid vård av covid-19-patienter. Och det går ut på skydd mot droppsmitta, framförallt större droppar som är den viktigaste vägen för smitta. Men även kontaktsmitta, som är en smitta som kanske i alla fall utanför sjukvården har tonats ner något. För att åstadkomma det här skyddet så använder vi oss av munskydd för att skydda våra slemhinnor och näsa och mun. Vi har visir och skyddsglasögon för att skydda ögonen. Och vad det gäller just ögonsmitta så är den smittvägen möjlig och sannolik, men vi vet inte hur stor roll den spelar. Det konjunktiva kan uppenbarligen bli infekterat med SARS-CoV-2 trots att det saknas entry-faktorer som är viktiga som ACE2. Receptorn och även TMPRSS2. Båda de här uttrycks i cornea, så att det är en väg som man måste skydda sig mot. Hur stor betydelse, det vet vi inte. Och sen har vi plastförkläder för att skydda vår arbetsdräkt.
och långärmat om vi är i nära kontakt med kraftig förorening och risk för att man förorenar armarna med kroppsvätskor och så. Undersökningshandskar används också och rekommenderas i vissa situationer, men det är egentligen vid risk för kontakt med kroppsvätskor eller slemhinnor, och de är överutnyttjas väldigt och kan nog snarare bidra till en ökad risk för smittspridning både för, av SARS-CoV-2 och även av kanske multiresistenta bakterier. Det som vi tycker är allra viktigast är att man använder sig av handsprit, för att det avdödar viruset väldigt effektivt. Jag fick precis information här ifrån Birgitta att viruset kan överleva 9 timmar faktiskt på hud annars, men att det avdödas effektivt, så det är viktiga saker. Vi tror att den här utrustningen, att det här är bra och att det ger ett bra skydd. Men trots det så ser vi att vi har problem på våra sjukhus och våra äldreboenden, och här överst så är det hänvisat till en artikel som kom ut, en av flera som har kommit ut, som visar på en ökad risk för smitta för sjukvårdspersonal. Och den här är en studie från Skottland som kom ut för någon månad sedan drygt, som visar på en trefaldigt ökad risk för sjukvårdspersonal och en tvåfaldig ökad risk för deras anhöriga att bli hospitaliserade med covid. Jag och Kalle Frenkel fick möjligheten att skriva en länkad ledare till detta, där vi, en viktig sak vi tog upp är att vi tror att asymptomatisk smitta och kraftig klusterspridning är väldigt viktiga faktorer för detta, och det kan drabba vilken avdelning som helst och utan att vara relaterad till vård av just covid-patienter. Det jag tänkte tala om är då förutsättningarna för detta med den här klusterspridningen, de här problemen vi har. Det handlar bland annat om vad man kallar för overdispersion och superspridarhändelser. Och där jag tror sjukvården är en liksom speciellt vulnerabel plats som ger möjlighet för just detta. Jag tänkte prata om smittsamhet och asymptomatisk spridning och betydelsen av hur länge man har varit sjuk för spridning av virus och virusnivåer vid olika tillfällen av sjukdomen. Och sen om åtgärder för att förhindra asymptomatisk smitta, som jag tror är väldigt, väldigt viktigt. Och i det här fallet så kan det då vara munskydd som source control eller snabbtester av olika slag, där vi i Skåne har fått antigentester jag ska prata lite grann om. Och sen slutligen risk för att förutsättningar för att SARS-CoV-2 ska kunna spridas som en aerosolsmitta, speciellt framförallt vid dålig ventilation. Och det här med superspridning, det är liksom inget specifikt för just SARS-CoV-2. Det är många patogener som kan spridas, så tuberkulos bland annat. Och det var kännetecknande för de tidigare pandemiska coronavirus, MERS och SARS. Och det här reproduktionstalet då, 2,8, det var att det skulle in, 2,5 till 3 ska vi säga, det innebär att egentligen då så skulle varje person smitta 2 till 3 personer, men så är det inte i verkligheten, utan det sägs att 70% nog inte smittar någon och 10% kan orsaka 80% av smittan. Så det är otroligt viktigt att förhindra de här superspridda eventsen på bästa möjliga sätt. Nästa bild här. Och hur blir man då en superspridare? Det jag tror är väldigt viktigt när det gäller sjukvård är faktiskt symptom eller avsaknad av symptom. Med asymptomatisk smitta så inkluderas både presymptomatisk och asymptomatisk. Det upplever jag som det kanske största hotet i vår vårdmiljö, som bidrar mycket kraftfullt till de här enorma utbrotten vi får hantera. Det som är viktigt är förstås att man har höga virusnivåer. Då är man potentiellt en superspridare. Och det här är tidigt i förloppet, alltså under första veckan eller kanske första 5 dagarna under en covid-infektion. Beteendet spelar förstås roll. Det är känt att det kan vara en social person som går och kramar sina arbetskompisar eller patienter, som inte håller avstånd. Dålig handhygien, spritar inte händerna och kanske är uppe i ansiktet och pillar mycket. Om man pratar mycket och pratar högt så utsöndrar man mycket droppar av olika storlek i luften som då kan vara infektiösa. Och vi vet ju att superspridare events har varit kopplade till köraktiviteter till exempel. Lokaliteten spelar roll. Trängsel förstås i små lokaler. En utsträckt vistelse, tiden man är i den lokalen, spelar roll för hur mycket man kan smitta och hur många man kan smitta. Och undermålig ventilation tror jag kan vara av klar betydelse för superspridare events och inte minst i sjukvårdsmiljön.
Vi börjar med asymptomatisk smitta. Så i våras så var det många experter som inte trodde att den hade någon betydelse alls egentligen. Inte minst Folkhälsomyndigheten, det fanns dåligt med belägg och för att det här hade spelat någon roll. Men nu har vi ju fått väldigt mycket information som visar att asymptomatisk smitta bidrar nog kraftigt till spridning både i samhället och även i sjukvården, är vad vi själva ser. Det man ska veta är att virusnivåer hos asymptomatiska personer är liknande de som de är hos nysjuka. De har höga nivåer av virus och man fångar dem tidigt under den asymptomatiska fasen. Det är odlingsbart virus, så att det är ett viabelt infektiöst virus. Man har nuvarande beräkningar ligger väl snarast på kring att kanske asymptomatisk smitta som är ren asymptomatisk, där man aldrig utvecklar symptom, kanske står för 15% smitta och presymptomatisk smitta står för ytterligare en 35%. Så upp mot hälften av all smitta sker så i samhället. Jag tror det är ännu mer så än så i sjukvården. Som kanske är lite positivt är att man har en snabbare clearance, verkar man ha av virus hos de som är asymptomatiska. Den här bilden är från vad vi har tittat på här i Skåne, det är liksom en del av preliminär data från ett projekt och det är David Nygren som har sammanställt den här bilden tillsammans med Klaus på mikrobiologen, och där har vi tittat just på asymptomatiska i screeningssammanhang då, och vi ser att CT-värdena här då, som återspeglar hur mycket virus det finns, är i princip lika låga som de är för personal som har testat sig inom de tre första dagarna efter insjuknandet, och också liknande de som hamnar på IVA vid den tidpunkten. Och skillnaden är att det här är då viabelt virus och det här är kanske ganska ofta inte viabelt virus. Och då om man tänker kring strategier för att förhindra den här smittan från asymptomatiska personer, så är ju det ena är förstås att liksom återtrycka på den här följsamheten till de befintliga rekommendationerna. Och det handlar ju om att hålla avstånd. Det är inte alltid lätt i sjukvården. Det handlar om handhygien och sprita händerna och undvika utsträckt samkväm i trånga utrymmen. Det är det som gäller nu och det vi säger. Sen kan man tänka sig mer generella förstärkta riktlinjer. Och då kommer munskydd som en source control in som en viktigare sak. Och man kan tänka sig att gå så långt så att man rekommenderar det vid alla tillfällen när man jobbar i sjukvården. Sen det vi upplever som ett hopp för oss i Skåne är att vi har fått snabba möjligheter med tester med snabba svar, det vill säga antigentester. Och då kan man ju screena samtliga patienter som läggs in oavsett symptom. Och då kommer vi att hitta en del som är asymptomatiska. Och man kan tänka sig en bred upprepad screening vid hotande respektive konstaterade utbrott. Och så använder vi det redan och vi har stor nytta av det. Man kan också tänka sig en regelbunden screening av personal i vård och omsorg. När man har en väldigt hög samhällssmitta som i nuläget. Om vi då tittar på munskydd som source control, så finns det observationella kohortstudier, några stycken enstaka som är liksom med risk för bias, som ändå visar på att det verkar kunna ha en effekt om man har universal masking i sjukvården. Det finns en del djurstudier som talar för att det kan ha effekt, och de som kanske är tyngst i sammanhanget är väl de här experimentella studierna där man visat att när man sätter på ett munskydd på en person som pratar eller andas häftigt, så kommer man att minska antalet droppar, både stora och små droppar. Och det kommer då, en smittsam person kommer då rimligen att utsöndra mindre till omgivningen och därmed mindre risk för att smitta andra. Att detta gäller även för virusinnehållande droppar är visat i Nature Medicine i somras, och då har man tittat på andra coronavirus än covid, och då har man mätt här infektiösa droppar hos någon som andas under en halvtimme, tror jag det var, utan munskydd, och då hittar man det större droppar i det här fallet som är infektiösa. Sätter man på ett munskydd så försvinner de. Likadant när det gäller små droppar eller aerosoler då, som är mindre än 5 my. Då hittar man infektiösa partiklar där. Medan sätter man på ett munskydd så försvann de. Det är ju inte jättemånga man har testat detta på, men ändå, det blir signifikant här i alla fall. Tittar man på influensa så ser man likartat sak när det gäller stora droppar som är infektiösa. Sätter man på ett munskydd så minskar man dem mycket, men däremot kunde man inte se riktigt samma effekt när det gäller aerosol
innehållande virus, då blev det ingen signifikant skillnad. Och tittade man sen också, gjorde man på rinovirus, så hittade man ingen skillnad för någon av dropparna. Så att det är lite sådär svaga, men det indikerar att munskydd kan ha en effekt här. Och detta är egentligen det vi har att gå på när det gäller munskydd, om vi ska rekommendera det mer brett i vården. Men trots det har ju många, har ju både WHO, ECDC, CDC och Public Health UK har ju gått ut med rekommendationer att man ska om universal masking för samtliga personer, och det gäller personal, patienter, besökare och servicemedarbetare, och i princip likartade rekommendationer från alla dem. I Sverige så har vi ju nationellt bara en riktlinje att man kan använda sig av förstärkt skydd om man är nära en patient, antingen då i form av munskydd eller visir. Det är så långt vi har kommit där. När det sen gäller antigentester för att förhindra smitta, så, som jag nämnde, så har vi gott hopp om att detta ska kunna göra väldigt stor nytta. Det hittar de mest smittsamma och snabbt. Det har en sensitivitet som ändå är hygglig. Det är inte lika bra som PCR. Men om man har CT, alltså de smittsammaste, de som har CT-värden under 33, så har den en väldigt hög känslighet faktiskt. Vi använder det redan vid screening av samtliga patienter som läggs in på sjukhus. Vi har börjat använda det hos asymptomatiska personer i samband med utbrottshanteringar, och man kan tänka sig sen i förlängningen, om man har gått om det och har logistiken på plats, att använda det som en regelbunden screening av personal i vård och omsorg. Där skulle jag väl prioritera personal på Säbo i första hand. Men det är en ganska stor apparat, man måste ha dem tillgängliga och logistiken måste vara på plats. Ursäkta, Ulf. Ja. Ursäkta. Jag bara, Martina bryter in här, för vår moderator mässade mig och hade blivit utslängd. Så om någon hör mig här av teknikerna, så släpp in vår moderator igen. Tack. Jaha, okej. Okay. Jag trodde jag hade blivit utslängd. Men det var inte så. Nej, okej. Okay. Nej, ursäkta. Nej. Tack. Hej. Tack. Sen en sak som är väldigt viktig i sammanhanget är ju smittsamheten. Och det här är från en väldigt bra review i British Medical Journal. Och den här bilden visar egentligen att virusnivåerna här som har smittsamt virus är absolut högst i början av sjukdomen. Att den sjunker sedan under första veckan. Och det är egentligen oavsett sjukdomsförlopp om man blir mer allvarligt sjuk. Den här piken kanske skulle ligga, egentligen, många menar ju att den ligger här redan max smittsamhet när man insjukt, samband med insjuknandet, och en del menar att det är till och med högst innan man blir sjuk. Så att, och det som är viktigt är att faktiskt smitta har inte beskrivits, det finns inte beskrivet efter 7 dagar. Så det säger ju inte att det inte finns, men det säger någonting. Och viabelt virus, det hittar man i princip max upp till 2 veckor vid svår sjukdom. Det finns enstaka fall, jag ska visa att man har hittat det lite senare. Ett undantag i New England PEK som kom nyligen visade vid mycket grav immunsuppression att man kunde hitta virus till och med 61 dagar hos någon patient efter insjuknandet. Så att de utgör ett undantag, och det här var en benmärgstransplanterad patient. Och här är 2 studier, en ifrån England till vänster och den andra från Holland, som visar just när man har försökt odla virus. Det visar att möjligheten att odla virus är kopplad till virusnivåer. Här har vi CT-värden, låga CT-värden är höga virusnivåer. Så att de som har höga virusnivåer, där har man bäst chans att hitta också infektiöst virus. Men tiden spelar väldigt stor roll. Detta var för lättare, mild till måttlig sjukdom de här, och det var 253 patienter jag tror man tittade på. Man lyckades aldrig odla efter 12 dagar här i den studien. Studien av Van Kampen och andra i Holland, där har man tittat på svårare sjuka patienter. 70% ligger på IVA och de flesta är respirator. 20% immunsupprimerade och hälften av dem är mycket gravt immunsupprimerade. Men det visar liknande bild. Man kan hos enstaka här odla upp till 20 dagar. Alltså hitta infektiöst virus så sent. Kan vara så att detta är de här gravt immunsupprimerade patienterna. Återigen, höga virusnivå. Här är det virus vi pratar om på loggskala också. Höga virusnivåer så kunde man hitta virus. Men det kunde man inte vid de lägre nivåerna. Men återigen, tiden är av väldigt viktig, av stor betydelse. Det här innebär att de regler vi har och för att avisolera patienter verkar adekvata och säkra, tycker jag, med 1 vecka vid mild sjukdom, 2 veckor sjukhusvård och 3 veckor efter IVA-vård, med undantag då för gravt immunsupprimerade där man kan behöva annan strategi.
Infektiös dos är något som intresserar många. Alltså kvanta, som heter det, är den mängd av patogen som krävs för att orsaka en infektion. Den här är okänd för SARS-CoV-2. Det nämns siffror mellan 300 till 1000, men det är väldigt osäkra siffror. Det är i sådana fall liknande som för influensa. Det är förstås en variation i mottaglighet, så det kommer att vara olika för olika människor beroende på säkert genetik och inte minst immunstatus. Så att en immunsupprimerad patient så krävs rimligen kan det krävas lägre nivåer av virusförande smitta där. Det som är viktigt är att det finns studier som visar att den infektiösa dosen vad gäller influensa kan vara 20-50 gånger lägre vid inhalationssmitta än om man smittas via näsan. Och det finns också studier som visar att den här inhalations- eller aerosolsmittan den kan orsaka allvarligare symptom och att även infektionsdosen kan påverka hur allvarliga symptom man utvecklar. Det här är ju okänt för vad gäller smittdosens betydelse för allvarlighetsgrad vid covid-19, men det är ju teoretiskt möjligt att höga doser skulle kunna ge allvarligare sjukdom. Avslutningsvis kommer jag in på det här med ventilationens betydelse. Det här är en bild från Hong Kong University. Jag hittade inte ursprungsartikeln, men det är någon studie de har gjort där denna ingår. Och här ser vi här borta, det här är ju kontaktsmitta. Här har det betydelse definitivt. Och sen har vi större droppar som upp till 1,5-2 meter. Men när man sen kommer tala ventilation så kan man säga att dålig ventilation, alltså när ventilationen börjar bli så dålig så att det som blåses ut från rummet är mindre det som andas ut från patienterna, så hamnar man i en risk att virus som normalt sett inte är luftburna, de är inte klassiskt luftburna virus, det gäller väl många luftvägsvirus, att de plötsligt kan bli en virus som sprider sig via aerosoler på lite längre avstånd. Det här illustrerar liknande bild, men det här är relationen av emission, det vill säga hur många kvanta, hur många infektiösa doser en patient utsöndrar per timme. Det blir tre olika staplar där. Expositionstiden då, hur länge man är där inne, och det är i färgen här. Blå tid inne hos patient eller personal är mindre än halvtimme, röda är uppåt 2 timmar då. På x-axeln här har vi utåt höger allt bättre ventilation i liter per sekund. Och det är två olika scenarier. Jag tror denna bilden kan man behöva titta lite närmare på själv, för det är ganska intressant faktiskt. Men det är i alla fall det är två olika scenarier. Och en är situationen med en patient på ett rum och där man uppnått en steady state-nivå av virus. Det kan vara höga nivåer redan när man kommer in där. Då ser man att vid låg utsöndring av virus, liten risk. Vid hög utsöndring så spelar ventilation en stor roll. För de här blåa här som är en kort tid, har man riktigt dålig ventilation här ute så kommer det att vara ganska hög risk för, här ser man procenten som blir infekterade. Så ventilationen spelar stor roll och givetvis tiden också. Lite annorlunda när det gäller ett möte, man går in i ett rum samtidigt med någon som är smittsam. Då är det väldigt låg risk här i de här mindre smittsamma, men högre smittsamma. Här är det ju tiden som är väldigt avgörande. Sitter man länge i ett rum med någon som man har gått in och satt sig med, då ökar risken väsentligt, medan ventilationen påverkar mindre. Slutligen, kanske dags att vidga synen på smittskyddsprevention vid covid-19 också, inte bara liksom fokus på smittskyddsutrustning. Det som är viktigt är patienter med kort sjukdomsduration och höga nivåer av viabelt virus. Man kanske ska tänka på ökade insatser där. Undermålig ventilation möjliggör aerosolsmitta på ett vårdrum där nysmittat vårdas. Det alltså ska vara smittsamma patienter. Då kan man överväga, i första hand är det förbättra ventilationen. Man kan ju också tänka sig att de här som är nysmittade ska vi förstärka andningsskyddet till andningsskydd. Och sen är det asymptomatisk smitta, så kan ju vara som man ska fundera kring att de här internationella rekommendationerna och lite vaga studierna som finns på det, men om man ska utvidga den användningen. Jag tror att antigentester är ett värdefullt redskap för oss i Skåne i alla fall. Vi ser redan nyttan av den. Man kan använda dem i screening i utbrottssituationer och som regelbunden screening av personal i vård och omsorg, speciellt när man har en hög smittspridning i samhället. Och en sammanfattande bild är detta, betydelsen av asymptomatisk smitta. Superspridning är klassiskt för detta virus. Det ser vi i tidningsartiklarna. Den bristfälliga ventilationen möjliggör aerosolsmitta. Ventilationen är viktig. Sjukdomsdurationen som betydelse för smittrisken är viktig att tänka på. Och de generella åtgärder man kan göra för att försöka förhindra asymptomatisk smitta kan vara munskydd, men också snabbtester, typ av antigentester. Tack!
Tack Ulf. Då släpper vi fram Martina, expert, och sen ska vi ha tid för några frågor också. Det är 5 minuter kvar. Ja, tack så mycket Ulf. Jag vill bara hålla med dig i mycket av det du sa. Tänk på det här med den relativa betydelsen av olika faktorer och den stora skillnaden i både smittsamhet hos patienter, kontaktmönster, hur mycket virus man utsöndrar och hela miljön där man befinner sig i. Det gör det extremt svårt men också väldigt spännande att engagera sig i detta. Fin presentation. Tack. Då ska vi släppa fram några frågor som vi har fått här. Hör ni mig nu? Vi ska se här. Vi har fått många frågor. Vi kommer inte hinna. Vi har fått frågor rörande ventilation. Hur översätts dålig ventilation konkret i antal luftomsättningar per timme? Ulf, hur skulle man tolka det? Ja, grovt. Alltså, det finns ju internationella rekommendationer som är lite tuffare än vad vi har. Och det beror på om det är ett rum där man har aerosolgenererande procedurer eller inte. Men generellt sett 5 luftväxlingar per timme eller 60 liter per sekund per patient pratar vi då om det är en flersal också. Det är väl önskvärda siffror om man har smittsam patient. Hur ska man göra om en smittsam patient ska transporteras mellan avdelningar? Jag menar, hur luftburet är det egentligen enligt era bedömning? En patient som ligger intuberad på IVA och behöver göra en akut röntgen som inte kan göras på vårdrummet. Hur ska den transporteras? Alltså är man intuberad så har man ju betydligt mindre risk för att sprida smitta såklart. Och dessutom så, precis som vi pratade om, IVA-patienter befinner sig ju ofta i slutet av sin smittsamhetsperiod. Det är inte där den stora smittspridningen sker. Och dessutom så när man transporteras för att genom och rör sig, det är ju inte alls samma typ av miljö som när man sitter i ett slutet rum med många olika personer. Så det är ju precis det här att smittrisken är ofta överdriven på vissa kända fall i slutet av förloppet jämfört med att vi missar de asymptomatiska och där vi de stora mörkertalet inom sjukvården. Du menar att smittrisken är störst minimal i närkontakt? Ja, minimal i den varit, formen. Om det hade varit mässling då, hur hade ni bedömt det? Ja, är det topic? Nej, men vi måste relatera corona smittspridningen luftburenheter med andra klassiska luftburna infektioner. Sen har vi också fått många frågor i våra seminarium här om munskydd. Och bland annat hur de ska hanteras. Folkhälsomyndighetens vaga riktlinjer, svårt att få en bild av hur mycket munskyddet verkligen skyddar, och då måste man ju också tänka på om det är bäraren som ska skyddas eller om det är i form av source control. Skulle ni kunna säga lite grann om munskydd? Ja, absolut. Det de uttalar sig mycket om, det är ju betydelsen i samhället, och det kommer ju föredrag om det sen, så jag, det, men när det gäller i sjukvården så är det är ju en speciell miljö där man bör kunna använda munskydd på ett korrekt sätt, och det finns tillgång till det, och man ska vara medveten om, jag tror att Västerbotten som har infört mera utvidgat använda munskydd här, att det är en del barnsjukdom man måste liksom vara med på, för det verkar enkelt, men man måste ha en strategi för hur man ska ge information om hur man använder det korrekt. Men tidigare har du ju, farhågor i början var ju att det här med munskydd skulle ge en falsk trygghet för många. Men det verkar ju inte vara fallet, utan att det är ju åtminstone inte dåligt, utan snarast på sin plats i ganska många situationer. Mm. Då är det 1 minut kvar, och den sista frågan handlar om handsprit. Hur pass effektivt är alkoholbaserat desinfektionsmedel som är upphandlade och testade enligt standarder i våra regioner egentligen mot coronaviruset? Det är mycket effektivt. Det behövs inte speciellt höga nivåer faktiskt av alkohol. Koncentrationer? Nej, precis. Redan vid 20% tror jag så är det, började döda av viruset. När man har 70% så går det snabbt att döda av viruset. Så att har man då en överlevnad på handen på 9 timmar så kan man konstatera att viruset dör momentant när den handen då exponeras
förhandssprit. Nu är klockan halv och vi 150 hygiensjuksköterskor och 50 hygienläkare kommer att behöva er där ute och samarbeta med er, precis som Anders sa. Vi är tillsammans i Sverige lika stora som en liten klinik på era sjukhus, så vi behöver samverka, samarbeta. Och jag vill nu tacka Ulf och Martina i form av föreläsare och experter för att ni då som hygienläkare var med i det här. Och tack för alla frågor som vi alltså inte har hunnit besvara. Och tack för mig. Tack så mycket.